Mattias, vad har hänt? Ja, vad har hänt? Nästan 3 veckor. Ja, för fan. Men du har så mycket att göra. Det springer iväg. Ja, mycket att göra. Ja, men inte bara bilen. Jo. Inte bara det här bygget. Så är det. Man måste ju göra mycket annat också. Man ska ju leva också. Vad menar du? Precis, leva förutom garaget då. Precis. Nej, men förra episoden sa jag att jag skulle göra färdigt stolfästena. De är ju... Ja, 99% färdiga typ. Det är lite svetsa kvar att göra. Sådana här små grejer, men de är uppriktade så de är raka och sådana små grejer. Sen det stora som jag har på med de här veckorna, det är ju insuget och grenröret, men vi kan ju börja på insuget. För det första så fick vi ju skära ut, eller fräsa ut, en insugsplatta då. Det var ju lite pill med det. Det tog kanske 4-5 dagar och ja, borra alla hål och se till så det passar och sen fräsa ut portarna då så att de passar bra inutill då. Och det var från en spjällen är från en M5. E34, så det är en S38 maskin då. Just det. Det är 3,8 liters sexa, tror jag. Separata spel. Så det blir nog bra. Sen. Det är lite kvar då. Man ska plugga lite hål, för det har ju varit väldigt många anslutningar. Det behövs ju inte alls många. Sen då, det är ju till mappsensor och sådana grejer. Och till wastegate och lite sådana små grejer. Och var då är de här. Vi ställer även hem. Vi ska ju liksom tyvärr inte köra sugis då, men så vi måste bygga sig ett plenum också. Så då har jag tagit hem aluminiumrör. De var inte jättelätt att hitta, men för det var speciell storlek. Så de blir instuckna i, om du zoomar lite här. Så trattarna blir instuckna hit in. Och sen här original sitter det en O-ring då, som tätar. Så då ska vi efterlikna original. Så det blir en tratt här då. Och så blir det en ring som man drar åt med. Så man kan dra åt hela insugsplenumet liksom. Och sen en kammare då. Ja, det får ni se i nästkommande episoder hur vi gör det. Det insuget sitter i alla fall på plats. Det går att gasa. Händer inte så mycket, men... brummar inte. Nej. Sen här då, det är ju... det har jag gjort om den senaste veckan. Grenrör. Det är ju som sagt inte... färdigsvetsat. Jag har punktat upp allt. Jag är tvungen att se... så jag kan få bort allt. Jag vill ju kunna skruva med bilen liksom utan att behöva... vi kunde ta den grenröret utan att ta bort något annat. Man är tvungen att svetsa dit en liten platta så att man vet att det går fritt då. Och försökt få rören så gott i samma längd som det går liksom. Och sen lite special kollektorer då. Bara för egentligen för att spara plats då. Får man liksom 6 rör som går in i flänsen.
Ja, då blir det väldigt trångt emot inre hjulhuset där. Så det valde jag att köpa såna här. 3-3. Vad sa du? 3-3 så att säga. Ja, precis. Och då blir det som en stort V. Och då blir det väldigt... Ja, jag tror det blir rörigt bra. Rörigt blir det ju. Det blir nog bra. Så. Ja, det blir nog jättebra. Så jag vet och sen inte. Har vi ju vettigt flöde på Wayskaterrören som jag påbörjat då. Om du filmar härifrån, den här vinkeln, här, så ser man. Flödet ska ju liksom in i wastegaten. Och likadant här då. Ja, just det. För, ja, den bästa vinkeln är ju eken rakt upp då, men eftersom man, det är ganska trångt när man har turbo. Så går det inte att ha redigt rätt upp på båda. Jag kommer åka med single wastegat då. Jag kommer hamna här nere. Och då måste man gå upp först och sen ner då, bara för att få rätt flöde in i wastegaten. Och wastegaten blev en turbosmart. Hypergate, 45 mm. Så den kommer hamna här någonstans, ungefär. Ungefär, typ där. Mm. Och sen screenpipe rätt ner då. Bra. Ja. Så nästkommande är ju alltså att fortsätta med wastegate-rören. Så vi filmar lite där, va? Mm. Det blir bra. Yes. Vi kör på det. Bra. Typ. Det här ljudet i bakgrunden hör ni. Det, ja, ni får tyvärr leva med det. Sorry. Mm. Gamla lampor. Ja. Det blir så. Du sa något nyss. Jag glömde tvätta igång. Ja, det glömde jag också nu, men... Vi får väl komma på något. Du diskuterade varför du vill ha wastegaten här. Ja, just det. Det var det så, ja. Det är ju mest för servicevänligheten egentligen. För när vi väl har turbon på platsen. Och sen har en stor downpipe här. Om vi filmar här. Ska vi... Här. Då kommer vi ha en 3,5-tums downpipe här. Och vill inte jag hålla på och skruva något om det skulle vara något med wastegaten. Vill inte jag hålla på här bak. För här blir all värme då. Då vill jag att det ska vara enklare liksom. Och, ja, typ som där ni filmar ifrån. Mm. Ska man liksom kunna serva wastegaten härifrån. Och den här kommer vi bygga om sen. Så det kommer bli en liten rörram här istället då. Bara för att stagga upp. Jag tror inte man ser, men... Vi gjorde ett test en annan gång. Man ser liksom hur mjuk chassit är om man lyfter i det. Mm. Det liksom sviktar kanske 5 mm upp och ner. Ja, just det. Så därför vill vi ha det stumt här i fall man skulle... Det är bättre plåten liksom viker sig. Men... Det är liksom ett framtida projekt. Men det är ju då liksom vart man vill ha wastegaten eller jag. Skulle vilja ha den ungefär där någonstans. Mm. Ungefär. Nu är det säkert någon som säger varför sitter den inte typ här uppe. Men rören blir så jävla långa då. Ja, det är ju det. Precis. Det blir jättelånga alltså. Kollar vi liksom. Eftersom det är twin scroll på den här. Så då måste vi ha två rör. En från varje kammare då. Så det röret... Hade ju fått gått en väldigt lång väg om vi skulle haft wastegaten här uppe. Ja, är det lite enklare att hata ner? Mm. Plus att jag kommer liksom ha glasfiberhus och det kommer troligtvis bli ganska varmt, men vi skulle funka att ha den där också. Det går ju. Men ja, då har man ju också liksom, då måste man ju... Ska du tvätta bilen, ja, då måste du ha ett lock till wastegate-röret liksom. För det är liksom... Det är ingen bil till med wastegate som kostar några hundra. Nej. Utan det är några tusen lappar, så det... Helst vill jag inte förstöra den. Men... vi fortsätter lite med rören.
men så där då. Ungefär så här blir det då. Så rör från den ena kammaren. Går över så här. Och sen hade vi lite diskussioner hur vi skulle ha wastegaten då. Jag tänkte ju först ha den här nere va. Men sen insåg jag att det blir väldigt långa rör och... Ja. Ja, det blir långa rör. Nej, men... Så det blir nog nästan att ha den där istället. Så det jag får göra nu... Det som kommer hända nästa år är att vi måste korta av den här radien här. Den böjen. Eller, vinkla om den där lite. Jäken är ju det som behövs. Men... Så jag kan få in den andra där också. Så där får ni se nu. Sådär då, gott folk. Ungefär så där blir det. Den här har vi hållit på att testa lite med hur vi ska göra, men ungefär något sånt där kommer det bli. Och då kommer wastegaten här någonstans. Där. Ungefär. Det går ju vinkla lite, testa med lite olika vinklar, men som sagt, jag måste gör en ordentlig som adapter där. Som ja, ger rätt flöde på båda delarna då. Men annars, nästa gång kommer ni nog få se ett färdigt grenrör. Jag har nog troligtvis börjat grenrummet till insöket också. Så allt för den här episoden. Hoppas vi ses nästa och glöm inte att följa mig på Instagram. Och ni får jättegärna kommentera om det är något ni undrar. Eller om det är något ni tycker om. Vad som helst. Så vi ses nästa gång.